Hej, Gustav Olav heter jag. Spelar hockey i IK Oskarshamn i Hockeyallsvenskan. Och jag har pluggat på Hermods mitt sista år på gymnasiet. Jag åkte över och spelade juniorhockey i Kanada. Och då var jag tvungen att lämna skolan ett tag, och efter jul ungefär så kom jag på att jag måste också ta studenten, och då blev valet på Hermods, för de hade distansutbildning. Och därav kunde jag ta studenten och fullborda min gymnasieskolgång. Så jag har Hermods att tacka för mycket.